Vad händer om man kombinerar en privat grävd damm, några kräftburar, hundmat och tveksamma idéer från oss i Team Galant? Jo, man får kräftfiske, och det är något som alla svenskar bara älskar både göra och äta nu i augusti. Först så ska vi bege oss till en butik och köpa lite kräftburar och tillbehör och allting sånt. Efter det ska vi meta betesfisk och visa hur det går till. Och till slut åker vi till den här privata grävda dammen som är många år gammal, där vi har tillåtelse att fiska. Men det är ingen som har fiskat där på flera år. Så frågan är, kommer det bli fiasko eller blir det succé? Det är massor! Det är massa! Det är ju hur många som helst! Men innan vi börjar fiska kräftor ska vi läsa era kommentarer. Och Kevin, han vill att vi ska fiska hummer eller kräftor. Och nu efter den här videon är ju kräftor check. Nästa är hummer, och vill när vi ska fiska hummer, kommentera det då i kommentarsfältet. Vilde, han skriver: kan hälsa till mig och Love typ 10 gånger. Massor kommentarer överallt. Så ja, bara för att spamma ner kommentarsfältet så hälsar jag till dig och Love. Krits, han skriver grattis till 400 000 prenumeranter. Och ja, tack så jättemycket. Det är kul att så många väljer att följa oss. Nu är nästa sikte 500 000, men innan vi siktar på det ska vi sikta på mycket kräftor. När man fiskar kräftor så är det oftast inte, eller typ aldrig, med spinnspö och jerkbait och flatnus och sånt, utan man behöver riktiga kräftburar. Och hemma där jag bor har jag ganska dåligt med det. Så innan vi beger oss ut på det här kräftfiskeäventyret ska jag självklart in på Bengtssons i Korsberga och köpa lite ny kräftfiskeutrustning. Det är fullt ös här på Bengtssons i Korsberga. Det är kö där, men jag ska inte stå i den kön än, för jag ska kolla in de här kräftburarna som är bakom mig. Och det var ganska länge sedan som sagt jag fiskade kräftor, så jag vet inte riktigt vad det finns för utbud här på Bengtssons. Men jag tänker att jag behöver, det är kräftburar, flöte, betesboxar och sen lina så man kan kasta ut burarna och få upp dem igen. Det första att välja som är enkelt är lina som är 220 meter flätad, 3 mm, fungerar. Och sen betet lägger man en sån här betesboxar, och de här, exakt den här modellen har jag använt typ alltid när jag fiskar kräftor, och de vet, ja, de bara fungerar. Det finns ju kräftbete man kan köpa här, men när vi fiskade kräftor förra gången jag och Edvin så använde vi faktiskt hundmat. Så vi ska testa det igen, och vi ska även ut och meta lite mött senare. Och jag tycker ändå mött är förmodligen det allra bästa alternativet. Så är man lat kan man köpa det, men har man tid att meta så tycker jag att betesfiske är det bästa. Här i kassan så har vi Affe som jag känner sedan tidigare, och jag är ju inte expert på kräftburar, så skulle du kunna visa vilken av era kräftburar som är den bästa? Jajamän. Vad jag ser här så finns det ju 3 olika modeller. Ja, det finns 3 olika modeller av de här formsprutade plastmjädrarna. Och vilken som är bäst, som jag tycker är bäst, det är denna. Carapaxen. Den är stapelbar, den tar inte mycket plats. Jätteenkel att använda. Och fångar stora kräftor. Så den skulle jag rekommendera. Man ska alltid lyssna på proffsen, och sen så ser jag här nu 10 stycken Carapaxar för 14,99 kronor, annars 169 kronor styck. Så ja, jag tar 10 stycken, då gör jag ett kap. Allt är custom och kostar 1 mille. Dundrar över fjärden i 40 knop. Det hänger i luften, det kommer dra stort. Nu har jag allt jag behöver ha för kräftfisket. Inhandel hos Bengtssons, har allting. Nu är det bara kräftorna som saknas. Nästa steg är att meta betesfisk, alltså mött och sarv och sånt, i den här lilla ån. Men tanken är ju inte att jag ska göra det här kräftfisket själv, utan det var bara att shoppa. Så med mig nu så har jag en kompis. Och det är Niklas här. Hallå på er allesammans! Ja, jag hörde att du aldrig fiskat kräftor. Nej, det har jag inte gjort faktiskt, men jag har fiskat mört. Så att betesfisken här kommer nog kunna ta tillsammans i alla fall. Och sen får du visa mig hur man får kräftor. Jag tycker att enklaste sättet att fånga betesfisk så här på sensommaren, det är att fiska i ganska små, slutna ställen som det här. Det är en liten å som rinner förbi här. Och sen så finns det ett sätt som är helt överlägset allt annat. Och det är såklart att multimeta upp dem med vårt multimetersätt. Jag har aldrig tidigare kört med multimeter som Tobbe och Edvin har gjort. För jag är en sån här predatorfiskare som man säger på Östgötaslätten. Så det här ska bli premiär för mig, så vi ska kika nu hur det här funkar. Då kan du liksom börja med att öppna det här spöet, Niklas. Jag börjar kika på det.
Jag observerade här till och med att det var en liten grisikon här som var broderad. Så det är alltså 100% garanterat gris då. Är det svårt? Det är inte så svårt. Det var väldigt, väldigt enkelt. Kolla, det är bara tjofs. Så har vi hela spöet utdelat här. Multimetet, det finns olika storlekar, men själva kittet det är 4 meter. Och sen kan man köpa till ett 5 meters spö och ett 3 meters spö. Men just det som Niklas sa nu då, det är 4 meter, så det är perfekt sådana allround spö. Ja då, ska vi se om vi hittar några flöten i det här då. Ja, vi kikar här. Om vi öppnar så ligger det så här en stor plastlåda med 2 olika flöten på. En med liten krok och en stor. Och vi ska då använda den lilla kroken nu till mört. Om vi kollar här nu då på våra flöten så kan man ju se då att det ena var 2 och den andra är 3 gram. Och vi ska ju ta 2 gramman med den lilla kroken på då. Och då tar man den här öglan då som sitter längs med och sen så trär ni in den i den där, för då är den lås där. Och sen gör man ytterligare ett steg och drar över den där för att verkligen säkerställa då att den sitter kvar. Och nu är det bara att lyfta spöet så kommer den här bara veckla ut sig helt enkelt. Jättesmidigt. Och sen så som bete så tycker jag finns ett bete som är helt överlägset om man vill ha mycket fisk. Och det är den här maggoten som jag faktiskt också köpte hos Bengtssons i Korsberga. Och jag ska visa hur man sätter på maggot på bästa sätt. Tar jag en röd och en vit maggot. På toppen av maggoten så ser det ut som 2 stycken ögon. Och då tycker jag om att ta kroken precis mellan ögonen. För då, som ni ser nu, så rör han på sig som mest. Och lever så länge som möjligt. Ja då Niklas, ska vi ta dem nu då? Nu ska vi ta dem så vi kan få lite bra mete här till våra kräftor. Nu tar vi mörtisarna. Ska de smaka maggot? Det känns bra. Det känns väldigt bra. Man brukar veta ganska snabbt då det är någon fisk hemma här. Det är bra, för vi vill ju börja med kräftorna så fort som möjligt. Och jag har den. Va, direkt? Jag har den. Det var ingen sån här mega-take. Ja, men du fiskar inte predator nu. Det är inte så att du får världens lackhugg precis. Du underskattar inte mörtarna. De kan göra riktiga brutala grishugg. Kolla snart. Jag har den! Jag fick den! Nice Tobbe! Bra sån här betesfisk till att börja med. Den där är väl optimal eller? Jag har inte jättekoll på kräftbeten, men det där ser väl rätt bra ut. Man kan ju dela på dem. Alltså jag har med mig en kniv, en sån här morakniv, men det är en bra start i alla fall. Det är ju jättebra. Snyggt Tobbe! Hur många behöver vi typ då? 15, 20. 15, 20. Här ser man tydligt att det är mött. Dels att den är silvrig men också att den har riktigt röda ögon och så lite formen. Så det är bara liksom ta bort maggoten här från munnen på det här sättet. Och bästa sättet att avliva mött som man ska till kräftbete, det är bara att ta så här och sen så bryta nacken av den. Det låter ganska makabert, men det är det snällaste man kan göra om man ändå ska ha fisken till någonting. Det verkar vara ganska mycket fisk här. Så det tar nog inte lång tid innan det kommer smälla tror jag. Drar! Nu! Tryck! Nu! Oj! Och det är en sarv! Upp med den! Det är en sarv va? Den är bra! Hej! Den här är ju fin! Ja, Kolla, det är ju fin sarv! Och kolla! Predatorinhalering också, kolla! Precis som gäddorna tar den. Och det här ser ni ju, det är ju en sarv istället. Den är lite högre med vad mörten är ser ni. Och lite mer guldig fisk. Jättefin. Den här är jag säker på att kräftorna med tycker om. Så det är mitt bidrag nu till kräftorna. Bättre mött. Eller ja, det är väl inte superstor. Men det är ju helt klart en bra kräftfiskemött så här lagom storlek. Så det nappar på bra här. Niklas får och jag får också på multimetet. Nu är det ytterligare ett steg som är check och det är betesfisken. Så nästa steg det är att fixa till kräftburarna som jag köpte innan. Jag har faktiskt ringt och pratat med en släkting som jag inte träffat på många år. För när jag var ung så fiskade jag och typ hela min släkt mycket kräftor i de här 2 dammarna som är egengrävda. Och det är ganska många regler när det gäller kräftfiske. Man får inte fiska vad man vill, det är inte allemansrätten och man kan inte ens lösa fiskekort för att fiska kräftor. Utan man måste verkligen känna markägaren. Men eftersom det här är mina släktingar och jag har ringt och frågat dem innan så har jag fått tillåtelse. Och som sagt, det är 2 dammar här. En som är mycket mer stenig och sen så har vi en annan damm som är lite mer så här gräs runt om. Det är lite mer så här badstrand. Och jag frågade dem innan vilken damm de trodde var bäst, men de sa att båda fiskar nog ganska lika bra. Däremot så har de inte fiskat här på cirka 2-3 år.
Så de kunde inte lova att vi skulle få någonting. Och de visste inte heller hur stora kräftorna var. Men de vet att det finns kräftor här. Så nu är det bara upp till mig och Niklas och utforska och se vad de här 2 små grävda dammarna har att erbjuda. Nu är det ju lite tillbehör som saknas, men det ska vi sätta på alldeles strax. Men så här fungerar själva buren. Och det är först stänger man den så här så inte kräftorna rymmer. Men det är också 2 öppningar. En här då och sen så en på andra sidan. Och som ni ser så är de trattformade. Så det är lätt för kräftorna att gå in här. Men det är inte lika lätt för dem att ta sig ut. För att det är mycket mindre öppning utåt. Och kräftorna, de är som mest aktiva på natten. För de är sådana asätare och äter döda fiskar och sånt som ligger på botten. Och med hjälp av själva mörkret så blir de inte heller käkade av abborrar och andra fiskar som ska komma och äta dem. Och det är därför väldigt viktigt att man tar upp de här burarna tidigt på morgonen. För att jag har hört, jag vet inte om det stämmer, men det sägs att kräftorna hittar ut från buren när det är ljust ute. Och tar man upp det för sent, då kan alla kräftor ha rymt. Ja, det var lite konstiga saker som låg här på gräset, men jag misstänker att det ska användas för att markera upp våra saker så vi vet vart någonstans i vattnet de ligger. Niklas är ju inte helt ute och cyklar, även om man kan tro det ibland. För här har vi sådana här självlysande flöten som man ser när man kastar ut. Det är också lite sådana här lina som man sätter mellan flötena och kräftburen. Som sådana här betesboxar som vi ska lägga i både hundmaten och mötterna som vi fiskar innan. Och fördelen med en sån här betesbox det är att inte kräftorna kan äta upp betet utan det doftar hela natten. Kräftorna äter ju med sina klor eller de tar tag i mötten och drar ut den. Och kan de inte riktigt få tag i mötten när den ligger här i, då håller ju betet mycket längre. Nu är den ju stängd men man öppnar den bara genom att trycka där. Och sen så kan man lägga i mötten eller man har för bete där i. Och sen så bara och stänga den igen. Nu när vi har riggat upp det här nu så förstår jag lite mer hur det funkar. Så vi har ett flöte här med lite lina på som vi har klämt fast då i kräftburen. Vi är så nära att kasta ut de här kräftburarna men det saknas en sak och det är bete i dem. Så här har jag då fisken som vi fångade innan. Mött, sarv och abborre blandat i ett äckel. Men vi har också torrfoder från Mera Pet Food och de har sponsrat oss tidigare och det är ett litet familjeföretag som gör hundmat. Det är allra högsta kvalitet och min mamma har en hund, jag har lite andra folk som har hundar och Edvins tjej har också en hund som heter Bodil som är en tidigare video och de bara älskar de här. Och är det så här att man är sugen och skaffar sig sån här hundmat från Mera Pet Food så finns de i många butiker. Men jag kan också länka deras hemsida. Däremot är det inte hundar som vi ska fiska nu. Det vore ju nog ganska olagligt. Utan det är kräftor. Men alltså de där kräftorna de äter allt möjligt. Och särskilt den här smaken. Lax och ris. Och ris kanske inte är deras favoritmat. Men lax, alltså fisk, det bara älskar kräftorna. Men Mera Pet Food, de har inte bara sådana här torrfoder. Utan har även hundgodis och allt möjligt. Så det där kan jag starkt rekommendera. Det är också kul att kunna stötta små familjeföretag. Där jag vet att en av dem som är deras barn som jobbar där, han tycker verkligen om våra filmer. Men innan som vi börjar att sätta i de här i de där kräftburarna måste vi lukta på det. Det luktar vildlax. Alltså, det luktar faktiskt gott, Niklas. Alltså känn här. Jag trodde det skulle lukta illa, men känn här. Ta den här och sen så luktar det på det. Alltså, jag ska äta det här till kvällsmat istället. Vi kan ta det själva. Ja, men man tror att det ska lukta. Jag trodde det skulle stinka fisk. Ja, jag tror det med. Men det luktar faktiskt gott. Nej, men det här är inget fel på alls. Skönt. Alltså, man hörde det knapra, Niklas. Så gott. Vilket kvällssnack det här blev då. Det är inte bara hundar och inte bara för kräftor utan för mig också. Alltså, vad smakar på riktigt? Vad smakar det? Ja, men typ ingenting egentligen. Det smakar ingenting. Prova en. Ja, men skojar du med mig? Nej, prova. Det smakar typ ingenting. Ja, men, alltså lite eftersmak bara. Det är inte mycket. Jag tänker ju inte äta det. Ja, men jag var tvungen att prova i alla fall och se. Kanske hitta någon nyhet som jag själv tycker om. Kul att prova nya saker. Nu är det äntligen dags att kasta ut de här kräftburarna. Och han, min släkting som heter Bengt, han kommer att gå ner med lite andra burar. Så vi kommer kasta ut, jag vet inte hur många burar, men det är ganska många.
Och sen så också en annan rolig sak. Precis när jag gick ner här och skulle börja kasta ut, då såg vi en kräfta som sökte komma upp på land här vid en liten sten. Så det är helt klart så finns det ju kräftor fortfarande i den här dammen. Så det vill bara kasta ut första buren och så hoppas att det kan leverera. Och tanken nu då att vi ska kasta ut alla och sen så får de ligga kanske 2-3 timmar. Vi ska gå upp och käka lite. Men sen precis innan vi går och lägger oss så gör vi första vittringen. Och sen får de lägga i hela natten och sen kör vi en till vittring precis på morgonen. Nu är det första utkastningen för mig här någonsin när det gäller kräftfiske. Så nu kör vi ut den här. Och så säkrar vi här genom att snurra fast lite runt trädet bara. Kan vi ta det sen. Toppen! Nu fortsätter vi att stänga ut de andra också. Här är det någon som har käkat kräftor, Niklas. Här har vi levande bevis på, eller kanske inte så levande längre, men vi har bevis på att kräftorna finns faktiskt här. Titta här, det är nog en mink som har varit i farten och ätit de här. Jag hoppas bara inte att minken har tagit alla i den här lilla dammen. För vi vill också ha och äta. Det där var plasket av den sista buren. Så nu känns det som fiske. Bara väntar på storfångsten. Stopp, stopp, stopp. Årets julkalender är lika stor som förra året och om möjligt ännu bättre. Den går just nu att förboka och vi kommer som vanligt ha lucköppning på vår YouTube-kanal under hela december. Och vi längtar redan nu till att hänga med er varje dag fram till jul, från den 1 december då. Gå in på kanalgratis.se och förboka din kalender nu. God jul! Jag vill bara ta första buren här, Niklas. Ja, det här ska bli så spännande att se nu om vi verkligen har fått en kräfta. Så jag håller in den här. Är det tungt? Det är tungt, det är grisar i. Nej, ingen aning. Men jag hoppas det. Upp med den. Åh! Det är massor! Det är massa! Det är ju hur många som helst. De är ju det är ju stora busar med. Alltså det här var ju hur bra som helst. Den här dammen är ju, det kryllar ju av dem. De är ju kolla den där, kolla mitten där. Den är ju asstor. Vad gör vi nu? Ja, men vi kan nog lägga i dem igen. Ska vi göra det eller? Ja, gör det. Jag vill också ta upp en bur. Det här känns verkligen som man är ute och ismetar. Och sen så vet man att man har fått fäll, men man vet inte riktigt vad som är i det. Så vi bara upp med buren här. Spännande. Hoppas den här är full också med kräftor. Ja, det är någon där i. Det är någon där i. Det är någon. 3. Det är 3 i alla fall. 3, ja, ja, härligt. Och då får vi tänka på att de bara varit i typ 2 timmar också. Ja. Det är riktigt bra, Tobbe. Ja, det är bra start. Men jag slänger i den här också. Ja, det här var ju så himla spännande. Vi har redan fått massor med kräftor. Och vi tänker att vi vill bara kolla en till. Och det är i den andra dammen som är mer stenig. Och se om den kan ha några kräftor i sig. På med pannlampan och sen så upp med buren. Och dra åt satan! Är det så mycket? Nej men va? Ja, men det är helt full! Den är ju full! Ja men va? Den är ju Jag har full! fiskat i 2 timmar. Alltså det är det sjukaste. Den är halvfull. Ja men alltså, den är ju, alltså det är det är typ smocka. 30-40 inte gäddor. Men kräftor. 30-40. 30-40. Någonstans där. Alltså någonstans där gubben. Alltså Det är ju helt galet. Och det roliga är att de är ju stora med. Det är ju helt löjligt mycket kräftor. Wow alltså. Jag tar och kastar ut den här igen. Ja. Sen så får vi nöja oss för idag. Tobbe, kolla. Ser du hur mycket kräftor som är här? Alltså de är överallt. Ja, alltså de bara... Där har vi en kräfta som går runt. Titta här. Där har vi en kräfta. Där har vi en kräfta. Där har vi en kräfta. Och där har vi en kräfta. Och sen så kommer det in den här nu. Ser du, där är också en kräfta. De är överallt. Helt galet vilken sjuk damm det här var. Vad kryllar av kräfta överallt verkligen. Är riktigt roligt. Alltså jag kände att jag inte var redo riktigt för alla de här kräftorna. Men nu hittade jag precis vad jag behövde för att kunna hantera dem. Är det kräftsäsong så ska man såklart ha en sån här fin kräfthatt på sig. Ja, vi vet ju om från i natt att vi hade faktiskt några kräftor i våra burar. Men nu tror jag nog att det kommer nog kanske vara en explosion av kräftor. Så nu tänker jag att vi tar första och tittar hur det ser ut. Nu ska vi se då vad som döljer sig i den här. Jag tror det är kräftor, men hur många vet vi inte.
Oj, alltså Tobbe. Men vilka stora! Det är riktiga busar. Oj, men det varierar storlek, men det är stora. Ja, men kolla på den där i mitten. Den är gigantisk. Men här Niklas så har vi skaffat oss en riktig sån här myrahink man hade förr i tiden när man fiskar kräftor här i Småland. Exakt, så nu är det bara att slänga i kräftorna där i. Så nu tar vi och öppnar den här. Vi ser, sådär. Och nu... Bara töm. Nu tömmer vi den här, rakt ner. Oj! Oj! Det var inte en. Det var rätt många också, kolla! Skulle säga att det är cirka 25 stycken kräftor i första buren. Så det här borde ju riktigt gott. Men det är ju så här att kräftorna, det finns ju massa regler och de sätts av markägaren. Men här är det ju, känner vi dem så vi får ta upp alla. Men ett bra sån här tumriktning så här, det är att en kräfta ska vara minst 12 cm. Så de allra minsta slänger vi sen, men det är först bara roligt att se hur många kräftor vi kan få. Andra buren, och den är min, och den här buren vittjar vi inte i natt, så vi har ingen aning om hur mycket kräftor det är i. Men jag kan säga att den lär ju inte vara tom. Men jag känner att det är kräftor här i, för det liksom vibrerar. Det vet jag efter alla mina angeltimmar här. Ja då, det är lite, det är också fullt. Det är ett gäng, det är ett gäng. Det är minst lika många. Ja. Nu har vi redan 50-tal säkert på 2 stycken. Ja, det bara faller kräftor. Helt klart över förväntningarna. Ingen har fiskat här på 2 år. Och så är det liksom fullsmockat i de 2 första burarna. Men jag tror att den där Stensjön som väl i burarna går, den, alltså det kommer nog inte ens få plats med en enda kräfta till i buren efter det. Vi pratade lite med min släkting igår och den första dammen här, den grävdes 1967 för att det var en brand i en lada där och då så hade de inget vatten att släcka ladan med och då ville han ha en sån här vattenreserv. Så den grävdes då och den andra dammen, Stendammen, den grävde han själv 1990 för att han jobbade som sån här grävmaskinist och ville ha någonting att göra på fritiden. Så då grävde han en egen damm. Och sen så är det bara fullsmockat med kräftor. Och i början så planterade de in regnbåge här, men det har de inte gjort på typ 40-50 år. Så det finns ingen fisk alls här, bara kräftor. Vi tog upp några jäms med den kanten, men där är det lite mer sump så det var inte jättemycket då, typ 5 i varje. Men här är det stengrund. Ja, men det är lite här i faktiskt. Det är det. Och de är stora här. Det är typ 20-25 stycken, men de är jättestora. Det här är nog det bästa snittet vi har haft på någon innan. Alltså, de är ju jättestora här. Titta på dem. Där. Så. På det här stället var det som sagt ett litet stenröse. Och vi vill ha 2 stycken där. En med mött, vilket vi tog upp nu. Och en med hundmat. Vi ser lite om hundmaten kan leverera från mera pet food. Och jag tänker att Niklas får väl ta upp den där då, nummer 2. Får vi se om det är någonting i den buren. Jag är lite osäker på det här med hundmaten faktiskt. Det är ju ett jättebra knep om man inte har möjlighet att kanske skaffa betesfisk. Vi ska faktiskt kolla nu och se om den har levererat. Ja, men titta Tobbe, det är ju många fina. Det är typ fullt där Det är med. jättemånga. Det är typ lika mycket som mötten. Ja, det här var ju inte dåligt alls. Det här funkar ju jättebra faktiskt. Det är ju 30 stycken i säkert. Och jättefina kräftor också. Titta, här har vi hundmaten. Blivit mos under natten när jag legat i vattnet och fått gotta sig lite. Och som sagt, levererar det jättebra. Så att har man inte liksom möjlighet med betesfisk så är ju det här ett jättebra komplement. Här är det ett litet stenröse och där är det alltid mycket kräftor. Och är det mycket kräftor där så tror jag inte att de behöver känna doften på lika långt avstånd för att liksom gå in i buren. Så då spelar det kanske inte lika stor roll om det är mött eller om det är just hundmat. Men på den kanten märkte vi tydligt att där det var mött, där var det lite fler kräftor än där det var hundmat. För jag vet att någon stuga där, eller någon kräftbur där det bara var hundmat var det typ en kräfta i. Och det har det inte varit i någon som det varit mött i. Men ja, man kan testa sig fram. Helt klart så fungerar det i alla fall med hundmat. Nu är det dags att ta upp första buren i Stensjön. Och den här sjön är ju den som jag tror allra mest på, så håll i hatten nu. Den här är ju säker på att den kommer vara proppfull. Och det är den också! Den är helt... Titta! Titta! Alltså ser du hur mycket det är? Hur mycket som helst det. Oj! Helt klart. Och Det är ju ett 40-tal. Nej, det är nog mer. Alltså helt proppfull. Helt proppfull.
Det är så här mycket kräftor det ska vara i burarna. Då vet man att de har haft en lyckad natt. Bara titta vilken ljuvlig syn här. Sen är det liksom ganska stora kräftor också. Det bara fortsätter komma. Det bara regnar kräftor här. Och du också släpp. Baljan börjar fyllas nu och jag måste säga att vi har haft en riktigt bra natt med kräftfisket. Nu ska sista kräftburen upp här ifrån Stensjön. Och det hade varit jättekul om vi kunde avsluta med en riktigt bra fångst nu. Ska vi se då vad vi har? Ja då. Ja, det såg ut att... Oj! Den här var också fin, Tobbe. Det är 40-tal igen. Helt klart över våra förväntningar. Jag skulle säga att vi har fångat typ 10-12 kilo kräftor. Och nästa steg, det är att rensa dem så man inte tar upp de allra minsta så det ändå finns så här återväxt till nästa år. Så det är väl dags att lägga ut dem och börja plocka med dem. De är ganska sådär nypp så det kan klämmas lite, men det gäller att ta dem på rätt sätt och jag ska visa hur. Det gäller att ta den bakom klorna så här och sen så kan den hålla på och göra så här, men det gäller att verkligen hålla still och hålla hårt. För som ni ser alltså når den inte mig med klorna här. Även när den försöker så kan den inte nypa mig, men det är lite otäckt, det ska jag erkänna. Men den där är lite liten att äta, så jag skulle säga att den där får slängas tillbaka. Och som jag sa tidigare, 12 cm är bra gränsfall på om man ska behålla dem eller inte. Det här är perfekt storlek till kräft, till att äta. Så den lägger vi i en balja här borta. Den bara börjar sortera. Och det går rätt så snabbt för det är ju så himla mycket. Usch, jag hatar det här. Vi har stått en kvart nu och rensat ut och jag kan säga att vi har nog slängt ut typ 200-300 kräftor om inte mer. Och det här är kvar nu och de här kräftorna är de minsta så jag ska bara slänga i dem också. Jag orkar inte stå hela nätten och koka kräftor och sen fylla frysen. Men det är ändå de största är kvar här. Lev ett bra liv så fångar vi er nästa år. Här har vi alla stora som vi valde ut och vi valde verkligen de största. Jag skulle säga att det är ett 50-tal som är ändå jättebra storlek på. Så det här vill jag hem och koka nu. Och vilken premiär det blev, så himla roligt. Och jättemånga kräftor blev det. Flera sådana här brontosaurusar. Kolla på den här busen. En klo har den. De är lite otäcka då tycker jag. Men så himla kul. Kolla på den här, den är riktigt arg. Jag lägger tillbaka den igen i där. Om ni vill att vi ska göra fler sådana här kräftfiskevideor, glöm inte gilla och kommentera i kommentarsfältet vad vi ska göra för att vi ska fånga fler kräftor nästa gång. Och sen vill jag också säga tack så mycket Mera Pet Food för att ni sponsrar oss. Och ja, helt klart så kunde man få mycket kräftor även med hundmat. Ha det så bra så ses vi i nästa video. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Tur att, Dumstrut. jag tur att du berättade hur de funkar de här, annars hade jag haft det som en hatt istället. Upp med händerna, det här är ett one.